Hjärtligt välkomna till Riddarfjärdsteatern och föreningen Idas våravslutning. Syftet med Idas våravslutning det är att alla barn och ungdomar och även vår damgrupp de ska få visa hur de har tränat och hur de har utvecklats under det här året som har gått. Och så vill vi förstås visa för er vad Ida-träning är för någonting. Ida-träning, ja det står för koordination, kondition, styrka, smidighet, rörelseglädje och kamratskap. Ernst Ida, vår grundare, han kom från Estland till Sverige 1944 i en liten båt. Och han kom att betyda oerhört mycket för svensk och internationell gymnastik. Han studerade barns naturliga sätt att leka och röra sig och så omsatte han det till vackra, enkla och funktionella rörelser. Bollen, ja, det vet ni ju redan att det är Idas redskap. Och den har barnen lekt runt om i hela världen, i alla kulturer. Och den är lite lurig den där bollen, fast det ser så enkelt ut att hantera den. Den kan helt plötsligt få för sig att den ska leva ett alldeles eget liv och fara iväg och studsa och rulla iväg. Och just därför så är det ett alldeles utmärkt redskap när man ska träna upp koordination, smidighet och styrka. Idag då kommer ni att få se 120 stycken idlor här på scenen mellan 5 och 80 år. Och det här är en träning som lämpar sig för alla, det kommer ni att få se. Vi kommer att bjuda på mycket rörelseglädje. Och jag hoppas nu att vi får en trevlig stund tillsammans. Vår uppvisningsgrupp kommer att inviga och jag hälsar er än en gång varmt välkomna. Thank you.
programpunkt är våra små flickor från 5 år och upp till 8 år. Och vid den här åldern, ja, då är träningen mest på lek. Men det finns en pedagogisk tanke bakom all idrottsträning. I ert program så står det att flickorna ska framföra Roslags folketta vid 2 tillfällen. Och från början var det alltså så många barn att det inte gick på plats här på scenen vid ett och samma tillfälle. Men på grund av olika anledningar så har det kommit lite fler flickor, så det blir en ändring, det genomförs vid ett tillfälle. Och det här är flickor ifrån Vaxö, Norrviken, Hässelby och Klastorpsskolan. Vi välkomnar dem med en applåd. Varsågoda! Från ett av Ernst Idlas första träningsgrupper. Vi välkomnar dem. Thank you.
Jag tänkte påannonsera lite vad som händer här under sommaren. Vi har ju Ilas populära sommarläger på Bålö, cirka 3,5 mil söder om stan. Vi har idag 30 stycken anmälningar, men vi kan ta emot fler barn. Och ute i foajén så ligger det papper som man kan skriva på, och Inga-Maria Bergqvist finns där och hon tar emot anmälningar. Sen har vi sommarträning för vuxna. Nu kan alla få vara med. Både på gymnastik- och idrottshögskolan, ni vet, bakom stadion. Och Immanuelskyrkan mitt inne i stan. Och det här börjar i maj i vecka 18. Sen har vi 6 juni, Sveriges nationaldag. När det går festtåg från Kungsträdgården och upp till Skansen Soliden. Och Ila blir inbjudna varje år därför att vi har tilldelats en svensk fana från stiftelsen Sveriges nationaldag. Och den har vi mottagit av kungen. Och är det någon som vill vara med och hjälpa oss att bära våra fanor, vi har ju 2 stycken, så är ni hjärtligt välkomna. Och det är en ära att få vara fanbärare i Ilas festtåg upp till Skansen. Nu ska vi välkomna uppvisningsgruppen med nästa tema som är Charlie. Varsågoda. Thank you.
Nu så ska uppvisningsgruppen vara ombytta och klara, hoppas jag, och framföra tema romans. Varsågoda!
Ja, nästa tema, det har skapats av Rebecca Remnelius och det är för flickor 9-12 år och juniorgruppen. Rebecca är en av våra unga entusiastiska ledare och hon har tilldelats ILAs stipendium för år 2010. Hon tränar aktivt i uppvisningsgruppen och hon ställer alltid upp på alla uppvisningar, alla demonstrationer och så tränar hon ju själv aktivt i uppvisningsgruppen. Hon arbetar också med vårt barnläger där hon är väldigt omtyckt och hon är en kreativ temaskapare. Ja, ingenting är omöjligt för Rebecca. Nu välkomnar vi flickor 9-12 år samt juniorgruppen. Varsågoda! Thank you.
Ja, så är vi då framme vid ett klassiskt ILA-tema, gång och löpning. Redan på 1930-talet så gjorde Ernst ILA koreografi på gång och löpning. Och det blev oerhört uppskattat för sin originalitet. Och springer vi enligt Ernst ILAs uppfattning, det vill säga med hela kroppen, där alla kroppsdelar, armar och ben och huvudet samarbetar, och då är det både roligt och vackert. Vi välkomnar damgruppen och ungdomsgruppen, det är vår uppvisningsgrupp för gång och löpning. Varsågoda. Thank you.
Ida hade att bjuda på. Och vi vill som vanligt tacka ledare och de som har arbetat för oss i verksamheten. Och vi ska börja med Inga-Lill Lunde. Inga-Lill har varit generalorganisatör för föreningen Idlas våranslutning. Här kommer Inga-Lill. Och det är Karin som Törngren som får tacka Inga-Lill och överlämna en blomma. Ordförande, bland annat skulle jag vilja lägga till. Sen ska jag få hjälp av små flickor och dela ut rosor. Och det är Maja, Emily, Fanny och Alba. Då börjar vi med att tacka Yvonne Albanese. Vi är en blomma på. Så har vi Lena Lutterman Lustig. Lena har också tilldelats föreningen Idlas stipendium för år 2010. Lena tillhör den första grupp lärare som utbildades av Ernst Idla 69-71. Och Lena, hon har det engagemang, kunskaper och framför allt det brinnande intresse som krävs för att Ernst Idlas idéer ska komma vidare till generationer. Grattis, Lena. Så har vi Johanna Levack. Rebecka Renelius. Och nu får vi se hur Rebecka ser ut, som också fick stipendium på 2000. Så har vi Linda Eriksson, Klara Schönberg, Katarina Lett, Katarina Idla som sitter här och i publiken med en blivande liten Idla-flicka. Du får din rör sen. Elinor Johansson. Och så har vi förstås Karin Törngren som ska få sig en ros. Kerstin Wendell. Ulla-Stina Mannhagen. Annette Fils-Jensen. Ulla Löfqvist. Gitte Nordström. Annika Ling. Margareta Englund. Margareta Adel. Vanja Engström. Barbro Hultman. Marit Nyström, Birgitta von Schultz, Inga-Maria Bergqvist. Och så har vi Kerstin Niklasson som fick 2010 års hedersomnämnande. Kerstin har arbetat 10 år som styrelsemedlem och där har hon bidragit till Idlaverksamhetens utveckling och framgång. Och Kerstin har på många sätt ställt upp inom föreningen och barnlägret, det har alltid varit viktigt, där hon är en uppskattad mattant. Så har vi Leva som är vår fotograf och Ulrika, du får en blomma sen. Så har vi Bernt Mannhagen, vår ljud- och ljustekniker. Och nu hoppas jag verkligen att vi inte har glömt någon. Det här var 30 stycken. Vi vill framföra ett varmt tack till alla våra gymnaster och alla våra ledare. Och framförallt ett stort tack till vår publik. Utan er hade vi varit så roligt att ha den här uppvisningen. Till sist så önskar vi er alla en fortsatt skön vår och en härlig sommar. På återseende. Tack ska ni ha.
att vi har en föreställning till, så jag hoppas att inte några föräldrar tar sina barn och åker hem.